När klockan blir två idag får vi träffa ett riktigt gardinproffs. Hon heter Carina Fredriksson och säger att det finns en gardinupphängning för varje människas stil och sinnesstämning. Vare sig du känner dig romantisk, lite vågad, udda eller ordentlig. Med hjälp av några enkla knep och tips så lär Carina oss hur man varierar de två raka längderna i det oändliga och skapar konstverk av det mest trista fönster. Och i köket kommer Anders Levén att visa oss hur man trollar ihop en äkta italiensk pesto. Detta och mycket annat klockan två idag, men först nu, huset fullt. Strax Emmas hus. Hej, hej. Jag skulle behöva ett smakråd. Åh, äntligen! Bränn kläderna, stäm din tandläkare och byt frisyr. I en fyra för tre får Jessica helt plötsligt för mycket kärlek. Min Jessica. Jag älskar henne. Min Jessica. Får! Obesvärad kärlek i en fyra för tre ikväll klockan åtta. I fyrans fredag. Disney för hela slanten. Yes! Barnens tecknade favoriter med Aladdin och Quack Pack. Vad häftigt! Disney-timmen, fredagar 5-7. Sikta mot stjärnorna är tillbaka och därmed är också hösten räddad. Dioturella Ice. En svalare, smalare halstablett. Inga socker. Dioturella Ice. Lätt att tycka om. Efter århundradets varmaste sommar sökte de kylan. De fann den närmare än de trodde. I snösäkra Sälen. Vinterparadiset för alla åldrar med äventyr, barnens trollskog, mysiga restauranger, afterski och härlig gemenskap. Upplev spänning, värme och romantik. Massor med snö i Nordens största skidområde. Missa inte den tidiga premiären bland stjärnorna i Sälen. Är ni sugna på att resa ifrån vårt svenska höstrusk? Imorgon kan du följa med oss i resprogrammet När och fjärran till nya exotiska resemål. Bland annat besöker jag då Nya Zeeland på andra sidan jordklotet, som jag personligen tycker är världens mest spännande land. Och tittar ni på När och fjärran imorgon kväll klockan 8:30 så får ni veta varför. För alla som vågar ska vi nu visa ännu ett monsterprogram. It's family hour. There must be something on. Oh, wow! Kitty critters! Oh! Oh, great! It's Monsters, our favorite show. Shh! It's starting.